tejp under armpausen. Jag har ingen tejp. Vi kör igång här, vi fixar tejp i ronden. Ronden. David ordnar mig! Nej! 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 Tjena till deras ögonen att ha plockat sitt knä. Efter det här en roterande högstundspark. Dessa sparkar är strömsidor värda hela fyra stycken poäng. Det sista behöver utredas av våra kantdomare. Sverige har 2 poäng och Kanada 2.
Fortfarande, stanna!